sjön, om man bortser från Grönland förstås. Det heter Skagen. Och precis här på östra sidan så ligger det, det som ligger mot Sverige. Där ligger ett hav som heter Kattegat. Och på min västra sida, där, ligger Skagerrak. Och där man var på haven möts, ser att vågorna möts. Och det är ganska häftigt. Det är många som är, de vill stå och fota sig här. Och jag passar också på att göra en film till er. Bakom det har jag också två sälar som har lagt sig. De verkar inte alls vara speciellt rädda för människor. I filmkollen nu så kommer det komma lite frågor om både sälar och hav. Så gå in och svara på frågorna där.